morgon från Ljusdal. Jag är här, ska vara här i måndag, tisdag, typ 2 dagar. Idag är det måndag och vi ska åka längdskidor. Och då hade jag en tanke av att, oh my god, okej, längdskidor. Jag kan ta en så snygg bild där. Jag ska ha på mig den här gula jackan. Jag ska på mig de här öronpuffarna. Jag ska ha ett par stora briller. Jag kanske ska ha en pälsväst. Alltså ni fattar grejen. Men mamma har ju tävlat i skidåkning. Och morfar också tror jag. Morfar har väl också tävlat i längdskidåkning va? Ja, han har ju varit jätteduktig. Ja. Så jag har ju liksom längdskidåkningsblod i mig. Så att jag måste ju åka sportigt och fort. Så mamma sa strängt att jag var tvungen att ta på mig sportoutfit nu. Och att vi fick åka tillbaks och fota sen. Så nu är det liksom på med de fulaste långkalsongerna du kan tänka dig. Och åka fort. Ja, när jag menar liksom fula kläder så är det det här. Det är liksom den här outfiten vi pratar om. Ser ni? Så att det blir ingen bild till Instagram. Med det här. Outfit is really on point right now. Vad tycker du är grann? Oh my god. Varför har du hittat på dig pjäxorna? Som är från 80-talet. Nej men det här var ganska snyggt, mormor. Ja. Ja. Ser ut som Therese Johan. Vem är det? Men. Men mamma, jag har väl ingen koll på skidinfluencers tänkte jag säga, men jag skidåkare. Ja, hon är ju jättestor influencer, hon har säkert mer followers än vad du har. Ja. Nej. Herregud. Och mer pengar då. Jo, vi kollar på om hon har på Instagram då. Therese. Jo. Där har hon det. Johag, Therese. 376 000 followers. Åh, jag trodde den var 376. Jag vad fan. Men jag har ju aldrig sett människan. Hon ser ändå lite trendig ut. Hon har ju lite koll. Ja, ja. Den har koll. Det blir en ny follow. En skitfin tjej. Duktig. Det är den duktigaste skidåkerska är ju. Jaha, oj. Men är hon norsk? Mm. Ja. Norsk. Så börjar du inte säga någon där med. Nej, vet du, jag tar tillbaka allt jag har sagt om Therese Johagen. Eller vad hon heter. Ja. Sorry. Hon har bättre stil än dig och hon har mer followers. Och så är hon duktigare att åka skidor. Ja. Nu börjar jag bli lite nervös känner jag. För nu säger jag alla att akta så du inte ramlar. Det är halt i spåret. Ja, de där är så hård nu när du går upp. Så du får tänka på det. Pjäxorna? Ja, det är ju bara plast. Ja, ni hör ju liksom. Det är det ena och det andra. Och jag, och fy fan vad kallt. Ja, det är kallt. Det gäller att åka snabbt. Nej men mamma, jag kanske ska ha på mig lite mer kläder än dig. Nej, du kommer bli varm när du rör dig. Akta att du inte hälsar här. Herregud. Sätt på dig handskarna. Jag håller ju på att vlogga. Okej, ni får se när vi kommer upp i spåret. För nu är det jävligt kallt alltså. Okej, alltså vi har kanske åkt. Hur långt har vi åkt? Ja. En kilometer. Nej men alltså jag håller på att dö. Jag förstod att du var bra på längdskidåkning men inte så här bra. Alltså det är inte, så... Jag har ju inte åkt den. Nej men alltså det är så jobbigt, det är helt sjukt. Ska vi flytta på oss nu eller? Ja, kan vi göra. Alltså... Hej hej! Hej hej! Snattar igen nu och så bra buss nytt. Ja, vi får väl åka så gott det går ändå då. Det är fint på måndag. Är det Carina då? Ja. Jag känner igen dig. Ja. Hur känner ni varandra? När du började åka då var jag ledare. Mamma. Kändis. Ja. Det är inte bara jag som är igenkänd i familjen. Nej precis. Det är stora skinnstjärnor vet du. Ja. Alla stannar, skattografer och så nu. Hänger du med? Kan du åka skidor samtidigt som du filmar? Ja, så fort som du åker så inga problem. Nu ska jag visa er hur man åker längdskidor som ett proffs. Ja, då kör vi. Här kommer hon. Nya Therese Johag. Nej men, skärp dig.
Gör inte till dig. Gör inte till mig. Det är en sån där hoppstil. Nej. Nej. Har du inget tekniktips? Jag känner att jag inte vet vad jag gör. Nej. Filma när jag åker. Ska man glida på skidan eller vad ska man tänka på? Filma när jag åker tror jag. Gud vad stolt hon är. Jag vet att det finns någonting som hon är bättre på än vad jag är. Ja, det där ser ju faktiskt riktigt bra ut. Okej, nu känner jag att jag måste lägga ner det så jag kan fokusera här på min skidåkning. Men vi kanske hörs senare. Mamma kommer ju tydligen åka ifrån mig så jag ska åka själv. Så vi får se om jag får ut tråkigt så hör väl av mig. Nu har jag stannat lite för att ta 5 djupa andetag. Det är min nya grej. Jag ska hitta en stund på dagen där jag känner så här, nu tar jag 5 djupa andetag och så ska jag göra det. Och jag känner att den här platsen var perfekt för den grejen. Alltså jag har ju typ inte kunnat ta ett djupa andetag förut. Jag har fortfarande svårt att göra det. Men jag är på god väg. Det känns bra. Alltså det är så fint. Jag tror inte ni förstår. Kolla. Oh. Och det är typ helt tyst också för att någon motorsåg eller något som kör. Okej, jag har inte så långt kvar. Jag har typ kört 3/4. Så att I'm soon there. Hallå. Yes. De har kört upp spåren. Har du bilen spår? De fick ju spår hela vägen. Nu ska jag mamma åka ta kort. Men morfar tycker inte att det här ser ut som en skidoutfit. Brukar inte det man se ut så här förr i tiden? Nej. Han tycker att jag absolut inte kan se ut så här. Men jag tänker att det blir en cool bild. Nu har jag... Ska du ha din mössa fin? Mm, nu har jag fått på mig... Bra morfar, du har ju stil. Nu har jag fått på mig morfars tröja. Det här är lite coolt. Är inte det? Jag vill se lite vintage ut, men det här kanske är too much. Det ser ju verkligen ut som en 80-talet, vart tog du vägen? Ja, exakt. Jag hade ju också någon sån där 80-tals dress. Mer bodligt fick ju lite dresser. Förstås. Vad tycker du? Vad tycker du? Nej, men fränt. BH:n är fuktig och det är inte bra att det blir nedkyld sådär. Nej, morfar. Nu så har mormor tagit fram alla hennes skidoutfits. Nu testar jag den här overallen. Den där är ju asläcker. Den är ju riktigt cool. Alltså, vem visste att mormor hade sån här cool stil? Nu måste du åka på en ny skidresa. Ja, alltså nu. Det är ju hur mycket skidkläder som helst. Men gud, den här är så ball. Den där kanske du kan sälja. För vad är den förmögenheten där? Kolla vad tufft det blev. Kommer snart en väst till det hela. Kolla på det här nu. Det här. Hello Aspen, I'm back. I'm coming back. Okej, vi börjar bli redo. Och nu har jag bestämt mig för att mamma också ska... Få vara med på bild. Kom då. Kom hit. Jag har egna briller. Nej. Jag ska styla dig. Du ska ha de här. Du måste göra fram håret lite, annars ser det ut som en... Supertant. Vad säger jag? Du ser skitcool ut. Alltså vänta, om jag fick fan, om jag bara fick styla dig, då hade det blivit så jävla cool. Du hade kunnat haft en Instagram och varit liksom the coolest shit. Mm, om du var min stylist. Ja. Look at us. Och sen där, ta på dig. Det var snyggt. Ja, det var skitsnyggt. Ja. Kommer se jättecool ut. Ja, men verkligen. Ska jag ha den här gamla jackan? Ja, men alltså wow. Jag är också nöjd med min outfit. Jag ska ha en kul jacka. Hoppas det inte kommer någon, för jag känner mig urtöntig. Mm. Okay. Hur fan går det ut så här? Men också? Är det Karela? Alltså jag. Va? Är det Karela? Och så jag med, jag och så kärringen. Men gud. Men gud, du har förändrat, eller du. Ja, just det. Du lever ju på. Jag har inte hänt någonting med dig. Den jackan hade du ju.
1986 också. Nej men alltså mormor har ju också stylat till sig ordentligt. Kolla på det här. Det ser ju riktigt tuff ut. Fantastiskt snabba brillor. Vart är bilnycklarna? Okej, nu är vi redo. Det är så här folk kommer tro att jag åkte längdskidor i morse, men vi såg ju absolut inte ut så här. I alla fall mina följer på Instagram, ni vet ju, det blir en liv liksom. Ja, men då kör vi. Oh my god. Nu är fotot klart och jag fryser så mycket så att jag håller på där. Ja, vilket fall. Klara, nu så ska vi äta soppa. Och sen vill jag fota en grej till. En annan look tycker jag. Nu mina damer och herrar så blir det soppa. Gott, tänk, känner jag. Riktigt gott med soppa och sådana varma mackor. Mamma och jag var precis ute och fotade en till outfit. Och nu så blir det te och ska jag ha ett telefonmöte med Malmö. Malmö kommer ringa mig. Och Agda, vill du? Kom Agda. Kan inte du presentera dig själv i filmen? Ja! Kom här! Kom hit! Här är Agda. Hon är världens finaste och gulligaste drever. Alltså hon är så söt. Mina föräldrar tar hand om henne. Hon ringer mitt möte. Ja, vi hörs sen. Hejdå! Outfit byte nummer typ 4. Alltså vi snackade om det igår. På Danielas baby shower. Att en influencer byter om typ lika många gånger som en nyfödd bebis. Har du hört det mamma? En influencer byter kläder lika många gånger som en nyfödd bebis. Som kräks och skiter på sig. Kom! Kom! Det var en bra jämförelse. Ja men det är det. Det är fjärde gången jag byter om idag. Hoppa in. Nu ska vi åka till min farmor och farfar. Jag har liksom både mormor och morfar och farmor och farfar som bor här i Ljusdal. Så vi passar ju på att hänga med allihop. Vänta. Oh my god. Agda. Du går in. Så. Så gumman. Så vi ska åka dit och där är Hilton. För er som har följt mig ett tag så vet ni vem Hilton är. Det är våran tax. Som just nu bor hos farmor och farfar. Så att ja. Ni får följa med såklart. Hej min vän. Hej. Hille. Hej. Ja, jag vet att jag är på gången nu. Eller hon. God morgon. Det är tisdag dag 2. Jag glömde filma igår när vi kom hem till farmor och farfar, men jag fick ju se ett litet klipp på Hilton. Vi ska åka längdskidor idag också. Jag känner mig supertaggad. Ingen träningsverk, ingenting. Jag är så imponerad. Så jag tänker att jag struntar i att ta med er idag på längdskidåkningen, så ses vi när jag kommer tillbaks. Nu ska vi iväg och fika. Och jag känner att jag ser ut som en riktig jävla Östermalmskärring. Alltså kolla på mig. Med den här päls, mormors pälsmössa och mormors pälsväst. Kan du ha mammas pälsvantar? Nej men ja, jag dör för de här. Och de här pälsvantarna, alltså folk kommer ju tro att jag... Vad tror du? Ja, har hela ur. Du kan komma från Moskva också. Ja, det är i och för sig. Ja. Russian. Jag kan ha en accent. Precis, jag pratar lite Hello. Ryska. Och jag kan inte ha en rysk accent. Nej men du får bryta lite. Ja. Skrattar du åt morfar? Nej. Va? Åt mig? Ska du gå ut så där på ljus då? Jag får inte göra det. Ska du med morfar? Nej. Jo morfar, ska vi inte klä på dig en massa också så kan du följa med? Ja. Den här kanske, den ser också lite, den här ser också lite rysk ut. Du kan ha din röda tröja. Ja. Sätt på den här på morfar får vi se. Han har såna här han. Två stycken. Kolla. Nu är det en i gänget. Jag måste säga att jag skäms ut över min outfit. Det känns som att jag tror att jag är liksom... Någonting. Nej men jag tror att jag är... Ja, jag tror att jag är typ i Aspen eller något. Ja.
Aspen, Ljusdal, same, same. Ja, vi är inne. Wow. Ja. Vi kollar in, finns det något som passar oss? Ja, men det gör det, va? Det är lite gott. En vegan hälsotryffel, känner jag. Åh. Går det bra? Mm, bra för mig. Okej, vi kan börja med snickersgrejen, eller? Okej. Okay. Testa det andra. Mm. Brukar du göra sådana här förut? Ja. Okej, nästa. Det var... Är det jordgröt? Dadlar. Det är jordgröt. Det är typ mina chokladbollar. Ja, jag har bara dadlar och kokos. Mm. Och syffra. Det här är också typ 10. De här brukar ofta ha för mycket kokosolja i. Mm. Det här var jättebra. Ja, det var riktigt. Okej, hur är shotten då? Så är en shot då. Ja. Den var rivig. Mm. Bra. Oh, den är jättestark. Tack så mycket för att ni tittade på den här vloggen. Nu ska jag iväg och käka middag hos min farmor och farfar. Vi ska gå dit och det är 11 minusgrader. Oh my god, så det kommer bli så kallt. Glöm förresten inte att köpa mina nya mobilskal med I Love Sweden. Ni ser dem här. Det är 20% med koden HannaXIdeal. Och den gäller ett tag till, så passa på. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal och ta tummen upp om ni tyckte den här videon var mysig och kul. Så hörs vi snart igen.